The New Division är ett företag som jag startade för ungefär 2,5 år sedan. Men jag ville göra någonting som bara jobbade med hållbarhet. Så The New Division är väldigt smal med kunderna. Vi jobbar bara med kunder som vill göra världen bättre, kan man säga. Och våran drivkraft är att göra komplexa saker lättare att förstå. För världen är komplex och det enda sättet man kan vara säker på att inte okunskap tar över och populism och sådana saker är att bli kanske lite bättre på att förklara hur de här komplexa sakerna sitter ihop. Så vi har gjort en ny identitet för Genenga som är kanske lite klarare, lite tydligare. Och som vi sedan har implementerat i deras nya hemsida som precis har gått live. Sen blev det ju mer att ja, vi behöver designa en ny logotyp, vi behöver skriva copy och då blir det just de som kanske är bäst på de områdena. Men det har väl varit i alla fall 3-4 personer involverade genom hela processen. Det som är intressant med de globala målen är att jag tror att många företag kände så där när de kom att oj, ska det här vara någonting som reglerar vår verksamhet etc. Men globala målen och en hållbar ekonomi för framtiden, det är ju vad som händer. Så det här är ju egentligen en agenda som bara har möjligheter. Att inte ställa om sin verksamhet till jobba för hållbarhet. Det skulle ju vara som 2000 säga att nej, men det här med internet, jag tror inte riktigt på det. Det kommer säkert dö ut. Hållbarhet dör inte ut. Det är alltså allting på planeten. Varför att livet på planeten är beroende av att vi gör hållbara val. Ja, det intressanta med Genenga är ju att man lär sig där hur olika aktiviteter, olika initiativ får resultat på så många olika mål. Man ser vad som händer när man börjar sätta folk i arbete som inte har haft något arbete förut till exempel. Man ser vilka positiva effekter det får i samhället som man bygger. Sen är det klart att det är också infrastrukturen som byggs där, byggs ju på ett hållbart sätt. Så att man kan väl säga att Genenga bidrar genom att sätta ett exempel, att vara liksom en skolbok för hur man kan göra det här. Så det blir ett bra exempel för utvecklingsländerna när de måste höja sin levnadsstandard och måste göra det utan att göra alla de misstag som vi har gjort i västvärlden. Det intressanta när man jobbar med i den här världen som vi gör med hållbarhet och företag och organisationer som försöker göra världen bättre är att man kan få ett otroligt engagemang internt. Alla sådana här projekt ändrar ju lite grann på hur man ser på sin roll och ju mer man kan jobba med projekt där man ser att man faktiskt kan påverka människors liv på något sätt, då blir man också själv påverkad. Så att det är kul med sådana projekt.